Nej, är ju några stycken här på arenan som kör, bland annat ismaskinen. Ja, vi är en som jobbar dagtid och sen är vi fyra man som har, vi jobbar två och två då på kvällsskifterna. Jobbar sju dagar, leder sju. Man har en städvecka, sen har man en spolvecka och sen har man tur att man har om. Men det är mycket istid, definitivt. Men 10 i 3 kan vi spola in i det. Hur ser en arbetsdag ut för dig? När man har spolvecka så är det ju väldigt mycket spolning. Det är i princip 2 spolningar i timmen kan man säga. Lite. Oftast är det 1 timmes pass. Och då har vi ju förskjutna tidsbokningar på A- och B-hallen så att man ska kunna ta först den ena och sen den andra. Och så är det spola och töm, spola och töm och spola och töm. Och däremellan springer man emellan och plockar lite skräp och städar och håller lite snyggt efter folk här. Så att det är en spolvecka. Sen när vi har städvecka, då är det precis som det låter. Då städar vi läktarna och allt sånt som ska göras också. Tömmer sopkorgar och byter soppåsar och rullar på. Surrar med folk, jagar ungar. Har skitkul med ungarna som är här. Det är härliga kids. Och de flesta ungarna som är ju små killar. Det är några tjejer också, men killarna de tycker mer om ismaskinen än hockey ibland kan man tro. Häftigt när det är 3 Kronors hockeyskola med 50-60 ungar på isen. Och de, efter träningen så står de hellre kvar och tittar på ismaskinen och går och byter om och far hem och käka. I USA är det ju jättepopulärt även bland vuxna. Ja, Zamboni som de säger allihop. Det är ju ett märke på en ismaskin, men det är ju ett uttryck för ismaskin generellt i Amerika. Så det är häftigt. Vad är din första tanke när du ser en ismaskin? Är det en sån som vi har eller någon annan modell? Blir man lite arbetsskadad när man håller på med det här också? Fruktansvärt. Så är det med alla jobb tror jag. Jag och frun var lite Timrå och titta. Och då sitter man gärna kvar i första periodpausen och ser hur de gör lite grann med maskin och sådär. Det är tragiskt men ändå så är det. Om någon ramlar när de åker baklänges eller så här då, tittar du direkt på om det var isens fel eller om det var skridskons? Nej, där går gränsen. Hur ser den perfekta isen ut då? Inte ett sår. Klara linjer. Det är liksom det man strävar efter. De både hyvlar is och lägger vatten samtidigt. För att man måste ju liksom ta bort först och främst snön som blir efter de som har åkt. Och sen tar man bort lite is till för att få bort lite skador. Och så lägger vi på vatten i samma veva. Så att det är som en multimaskin. Både skrapning, hyvling och lägga vatten. Och här har vi själva ishyven. Ja, det här är rakbladet. Den som sitter här, det är stålet. Som, ja, vi kör väl ungefär en vecka på det, så får man byta. Och det, när man känner på det är det fortfarande vasst, men alltså det behövs vara riktigt, riktigt vasst på isen, för is är hårt. Och sen har vi en lillebror den här. Ja, en liten gizmo, en liten kantfräsa robot som går på laser. Laser på höjden då, så att vi får en perfekt höjd på isen efter kanterna. Förut så är det ju, var det generellt, man sprang med en handfräs och den skulle man ställa in på ett djup och sen sprang man runt här. Men då vet man inte riktigt vart man ligger nivå. Eftersom de här går på lasern så går den på millimeter. Så då har man bra koll på resten av isen också lite grann. Han berättar för oss lite grann hur vi ligger till. Plus att vi ligger ofta någon centimeter från kanten också. Vi kan aldrig hyvla ända in mot kant, men det brukar bli vatten ända in mot kant. Det innebär att det växer hela tiden där, så vi måste hålla efter med en sån här. Och den här görs generellt varje morgon. Nisse som jobbar dagtid, han kör den här det första han gör på morgonkvisten. Då ut med roboten. Men den här går som en trädgårdsklippare, han går av sig själv. Ja, vi behöver bara starta en lasergrej som vi hänger på sargen och så startar vi den här. Och sen stänger vi portarna och sen inte han skenar ut på samhället. Liksom. Och sen går han oftast ett varv då. Har man mycket att göra i B-hallen då kan han gå 2 varv också. Det gör ingenting, han tar ju liksom inte mer än man ska. Det är väldigt mycket knappar här. Ja, men det är inte så mycket svårare än att köra helikopter faktiskt. Så att, ja, om man tittar här uppe så har vi ju, vi brukar alltid börja med den här i mitten. Elevator står det här och det är den som kör upp snön från isen upp till baljan vi har. Det är som hissen nästan. Och sen har vi en kälke. Det är den som vi sänker ner för att hyvla. Och så har vi en sargborste. Det har säkert många sett. Den där runda grejen som får att snurra och sopa rent. Inne vid sarg. Det kör vi bara första varvet. Sen kör vi in den. Och så har man på spolvatten. Har vi lite spakar. Lite mer tvättknappar. Och sen när vi ska ut och tömma. Och sånt här, det här längst ner.
Så det är en bunt med grejer och det är, när man började så var man faktiskt väldigt nervös och man hade fullt så att veta vad som var vart. För då var man ju tvungen att titta och det stod på alla knappar. Nu behöver man som inte, nu har man lite mer i ryggrad, man vet ganska nära vart det är. Men i början var det spännande. Den här veven där, hur hårt du ska dra ner huvuden? Ja, det går att dra ner så att han tar fruktansvärt mycket. Men vi tar inte så jäkla mycket utan vi tar snön och lite till. Men när det är stora matcher som Björklövens matcher framförallt och även Tegs matcher och sådär, då hyvlar man lite hårdare. Då brukar man säga att då går vi minus på is under en match. Alltså vi tar ut mer is än vad vi lägger på. Men då har vi som sagt planerat det före och haft lite extra is och sådär. Så men på vanliga träningar då ska man egentligen kunna gå plus minus noll. Det är väl ungefär målet. Är det sånt som kallas fingertoppkänsla? Ja, kan ju vara så. Eller tur. Och den här går helt på el eller? Ja, vi klarar nästan en hel dag med en maskin. Nu har vi ju två maskiner som tur är, så vi har ju alltid en reserv också då. Men det funkar riktigt bra. Man slipper ju hålla på och rackla med bränslen och gasol och hit och dit. Och det är ju helt suveränt inom inomhusmiljö som är. Var det böket på gasoltiden? Ja, det ska jag inte svara på egentligen. Då ska man fråga Bengt som har varit där sedan de uppfann isen. Han sa det var ett jäkla bök om det tog slut mitt i spolningen och skulle byta tuber. Och det var, man har hört mycket historier att det är väldigt enkelt nu. Många inte vet också att just färgen, det är alltså på golvet under isen, den är inte isen. Nej, den är ju epoxymålad i botten med linjer och allting. Men sen när vi lägger is på hösten så lägger vi ungefär 1 centimeter is. Sen går vi ut och gör vissa kompletteringslinjer. Vi har blålinjen och mittlinjen, mållinjerna, teckningspunkter, lite hakar runt teckningscirkeln. Där lägger vi in en pappremsa, ett speciellt papper som vi fryser fast. Och sen spolar vi 20-25 mm till. Och det där är en liten säkerhetsgrej, för då, om vi råkar ha för lite is så vill vi hellre köra ner i de linjerna än i linjerna nere i plattan, för då är vi riktigt ute och segla. Och sen är det jättebra när vi, som nu har vi varit ute och mäta, då borrar man försiktigt i isen som man kommer ner till den där pappbiten. Vi mäter alltid från reklamen kan man säga, reklamen ligger på samma nivå. Och det är från 20 till 25 mm över reklamen och papplinjerna. Är det roligt där? Det är ett bra jobb. Många som är avundsjuk. Det var jag också förut. Nu är man här. Ni blir ju väldigt exponerade också när ni kör, speciellt under matcherna. Är det någonting man tänker på? Ja, i början var det ju riktigt äckligt. Alltså det var... Man var jättenervös. Men nu bryr man sig inte alls. Nu är det ju... Det är jag mot isen. Man får koncentrera sig på en sak, så då glömmer man bort det andra. För vi ska göra bra is även om det är 4 500, 5 000 på läktaren. Har du fått skriva någon autograf? Nej, det är dåligt, men jag frågar faktiskt en unge som kommer fram till mig och frågar: kör du ismaskin, sa han. Ja, det gör jag. Så tittar han på mig och säger: är jag din idol nu eller? Ja, så. Men han kanske kommer att göra för sen.